Hej, god morgon och välkommen till Berga by. Det är den 6 mars 2016. Alldeles strax är det dags för den 92:a upplagan av Vasaloppet som ska ta oss härifrån Berga by in till målet i Mora. Bland de 15 800 åkarna är det här åkaren vi kommer hålla lite extra koll på under de här 90 kilometerna. Och håller på att ställa upp ute på startfältet här i Berga by och gör då de sista förberedelserna. Hur mycket fjärilar i magen är det bland åkarna här? Det är nog ganska mycket, mer än för andra lopp. Det är ett stort mål för många och för många så är det här första gången de åker Vasaloppet. Så det är nog ganska mycket fjärilar i magen. Och så drar de igång då. De 90 kilometerna har precis inleds längst fram, alltså de allra snabbaste dam- och herreliten. Och sedan då i fallande skala, man säger så, vad gäller åkarnas kapacitet. Och här gäller det att koll på utrustningen så inga stavar går sönder, och det blir alltid lite grann incidenter så man får vara försiktig och titta upp. Sen är det lite annorlunda i år med att man har alla spår i bredd till skillnad från förra året och förra året, så man har även tagit bort den högersvängen i foten av backen så flödet ska bli lite bättre genom att man köar på platten istället för i uppförsbackarna. Är den klassiska frågan då, höger eller vänster om borden på väg upp i backen, är nu mer alltid vänster? Ja, det känns konstigt att den frågan är förbi nu faktiskt. Den har diskuterats vid många fikabord tidigare. Efter 11 kilometer, dryga milen, kommer åkarna fram till den första kontrollen i Smågan. Och den där skylten är en skön syn för många av motionärerna. Ja, det är nog många som är sugen på lite energi där, för det tar ganska lång tid i Smågan i och med att det är en lång uppförsbacke. Sen nytt för i år är att damerna får spurtbryt. Även i Smågan får på alla kontrollerna, precis som herrarna nu. Och oftast är det någon, i alla fall i herrklassen. Vi kollar till. Vi hoppar fram till. Bland eliten är det väl kanske inte så vanligt att man dricker blåbärssoppa under loppet. Bland finsmakarna brukar man också upp. Men elitåkarna då, hinner de med någon blåbärssoppa här? Vi tittar till vår åkare då som är framme efter 24 kilometer. Nu är det ju en väldigt behaglig nedförsbacke ner mot tändning här efter mångsporarna. När det är klart väder så kan det vara ett riktigt köldhål ner i tändning och flera grader kallare. Men som idag när det är mulet och lite lätt snöfall, då är det ingen större. Vi kommer fram till Risberg, den första tredjedelen av Vasaloppet.
Benny Södergren vann OS-brons för sitt kära Hällbybrunn. Ja, det är några år sedan, 1976 i Innsbruck. Benjamin Schmelzer from the United States of America. We say warmly welcome to Evertsberg. I Evertsberg, där åkarna kommer in och åker som en hästsko precis framför bygdegården, finns ju också SVT:s vallabord. Halvvägs in i loppet. Dags att valla om, frågetecken. Ja, för en del, men för de som är lite längre fram, så även fall man har lite dåligt fäste, så är det många där som orkar och staka ändå, så de väljer att åka vidare för att det är trots allt lite lättare banans andra halva. Nu väntar ju banans längsta nedförsbacke ner mot... Bra uppladdning eller någonting man bränner mycket energi på? Nej, alltså de är så vältränade nu för tiden så det är inga problem. Nu var det väldigt bra startfält i Tjejvasan i år och man ser ju många elitherrar som åker Kortvasan och Halvvasan nu för tiden också. Så det är väl mest att man bränner kanske lite mental energi och gör en sån ur... Det måste vara världens bästa kombination om man håller på med skidåkning. Då är man alltid glad oavsett hur man ser vinner. Det är lite spännande också att Halvvasan och Kortvasan startar på samma ställe, men de åker inte riktigt samma bana förstås det, utan Halvvasan drar iväg till Evertsberg och vänder om och vänder sedan mot Mora där. Här kommer vår åkare på väg upp till kontrollen i Oxberg. Och de som har varit riktigt heta på spurtprisen tidigt i loppet som kanske inte är så duktiga åkare är ofta avhängd vid det här laget. Till Hökberg kommer åkarna efter 71 kilometer och längst där framme fortfarande en ganska stor grupp. Ja, när det är snö både i luften och i spåret så går det väldigt trögt att ligga först. Och man ska komma ihåg att det är också väldigt stor skillnad på att ligga näst först och tredje först och tredje först och tionde först. Så det är... jättestor skillnad, vilket gör att det bara blir ett eller två spår man åker i och det gäller inte bara den absoluta eliten utan även flera led. De första leden så är det ett eller två spår, så det blir väldigt speciellt sådana här år. Det var liknande 2014. Hur mycket lättare är det att ligga bakom? Det är jättestor skillnad. Skillnaden att ligga först eller femma, det kan vara som ett tröga och lätta rullskidor. Det är enorm skillnad faktiskt. Vi har vår åkare på väg fram till passering i Hökberg alltså, med nu 19 kilometer kvar till mållinjen inne i Mora. Efter Hökberg, det är en lång nedförsbacke och sen blir det ganska flack åkning och där nere så då är det mycket konstsnö i botten och snön har legat det länge, så det är ofta lite snabbare spår, vilket gör att skidorna, alltså om man har bra eller dåligt glid, de skillnaderna blir mycket mindre. Så har man haft lite tröga skidor innan så känner man inte den några större skillnader längre. I Eldris har åkarna mindre än en mil kvar, 9 kilometer kvar fram till mållinjen inne i Mora. Och samtidigt som elitåkarna börjar söka positioner så jagar motionärerna medaljer. Ja, det är ju 50% av segratiden och ett sånt här år när det snöar mycket, då blir det lättare att ta medaljen. Det kommer vara fler som tar medaljen i år än förra året till exempel. Då var det en liten ishinna längst fram så att det gick väldigt fort för täten. Vi tittar till då med 9 kilometer kvar. Här är läget för vår åkare just nu. De här 9 kilometerna in till målet, hur ser de ut? Det är ganska flackt, men man är ju ganska trött vid det här laget. Och är man stark så kan man ta många placeringar, för det är ganska många som når väggen mer eller mindre. Nu är det inte långt kvar att åka av Vasaloppet 2016. Vi är inne på den sista kilometerna, vi är inne i Moraparken. Och i herrklassen var det ett stort gäng som dök upp här. Ja, 29 man, det är ju nästan en rekordstor massspurt, så det var ju spännande och det är hårt om positionerna på slutet. Man släpper in varandra tidigare i loppet, men där är det hårt kamp om positionerna och John Christian Dahl gör det väldigt snyggt att ligga först i 4 kilometer och köra så fort man behöver och sen lägga in sin skarpa spurt. Helnorsk pall med John Christian Dahl allra överst i herrklassen. Katarina Smutna, Österrike, vann damklassen efter en strulig avslutning.
Ja, och sen Britta Johansson Nogren som tvåa och Lina Korsgren som trea. Det visar återigen vilken fantastisk svensk långloppssäsong vi haft på damsidan. Ja, då vinner i den verkliga finalen av Vasaloppet 2016 efter Auklandbacken ner på andra sidan och sedan upp igen därefter vid Zornmuseet. Efter vänstersvängen vid museet så når åkarna in på upploppsrakan. Det är ganska långt upplopp fram till målportalen. Här inne på upploppsrakan då handlar det om att få ut de sista kraften ur kroppen. Ut genom armarna, ner i stavarna, ner i backen för att trycka på hela vägen fram till målportalen som de når efter 90 kilometer. De sista stavtagen är ett faktum och in i mål efter fullgjort Vasalopp. Så här ser det ut när vi sammanfattar det 92:a Vasaloppet i siffror. Och Erik, hur skulle du sammanfatta den här tävlingsdagen? Jo, det blev en fin och spännande dag och det här snöfallet gjorde att jag tror många hade lite krafter kvar för de åkte mycket på led i och med att det varit så svårt att åka om för att spåret bredvid har varit lite trögre. Och riktigt tuffa förutsättningar längre bak i kön också. Ja, det är ju jättesvårt att erbjuda bra spår när det är snöfall och då blir det lite sladdrigt och det är lite svåråkt faktiskt. Efter 92 upplagor av Vasaloppet så blev det en helnorsk prispall i herrklassen. John Christian Dahl stod allra överst. Katarina Smutna från Österrike vann damklassen. Tack så mycket för att du följt med oss på resan från Bergaby till Mora.